Tjena minusmannen. Jo tack, det är... det är fysiskt bra, lite trött, lite seg så här, du vet. That's the shit, om man säger så. Det är bara så det är. Så det är. Här är vi ju. Just så, jag hade ju precis dött för att jag hade råkat använda mig av fel när jag spelar idag. Jag la till så här för att jag skulle kunna få plats med mer grejer. Och sen började jag strida, slogs mot monster. Och då gör jag inte lika mycket damage för jag har så mycket sämre rustning jämfört med det här uppsättningen. Ja, så dog jag. Hur står det till själv då, minusmannen? Hur står det till själv då? Nu ska vi försöka få in lite insekter. Jag samlar lite insekter under tiden medans... jag ska göra en liten kort recap vad som hänt sen senast, om man säger så. Och nu har vi väl inget trä. Jag behöver... där. Flyttar ner hela den klumpen. Och så kan jag nog att jag kan upgrade den. Och så. Bra! Jag vill även göra det. På allt sådär. Härligt. Allt är perfekt. Bara lite trött, ja. Vad som hände senast här, lite mer recap, är att jag har byggt en till sånt här bord. Då behövde jag ju Octarine Bar, som jag har fått. Och här inne har jag inte gjort någonting. Jag skulle vilja göra en sån där, jag har inte gjort det, även fast jag kan göra det. Jag har inte fixat någon ny spade, inte någon mer pickaxe. Jag uppgraderade min hammare här, men det gick inte längre än så där. Jag ska förklara sen. Och vilket gjorde att då har vi Galaxite Workbench. Så Galaxite antar att man får i det biomet vi inte ska in i. Om Fury Forge. Jag vet inte vad vi ska smälta där igen nu. En Octarine Anvil. Har inte tagit fram. Och ingen Euler Bench. Så vi har ju en massa arbetsbänkar vi inte gjort. Däremot, här är ju en Upgrade Bench, om man säger så. Och för att kunna uppgradera någonting, om man gör så här, lägger in en sådär för att den ska gå upp en level, en item level, så kostar det då massa Scarlet Bar och Ancient Coins och allt sånt där och så vidare. Så det var jag gjort. Och sen om vi kollar kartan då, här då, jag har utforskat lite här omkring, bara städat upp liksom det biomet. Men då tog jag mig ut hit, som är faktiskt efter det gröna jag tänkte vi skulle hit, eftersom det är ju, där finns ju nästa material. Och då när jag var här uppe, you died here, jag hittade ett hus här av något slag, något fort eller något sånt som jag inte utforskade så mycket, som vi ska hämta material. Men jag tänkte att jag skulle ta mig upp dit och sen ta mig hem igen lite snabbt så där. För då kommer vi fylla upp alla mina materialgrejer. Vi har jättemycket djur. Parasiter. Ska se om vi har någonting att... ingenting att levela upp. Så! Ja, det... bara lite trött. Det är så det är. Så därför tänkte jag att jag skulle... göra så här då. Vad jag vill göra är att jag ska springa upp. Hämta där jag dog. Och när det är gjort så ska vi börja titta på vad det är som krävs för att kunna skapa en till sån här typ sond. För att kunna få reda på vart själva nästa boss är ute. Sen skulle vi behöva ha ett så här bete, så vi skulle göra båt också. Ska vi se, vi ska hitåt... den här spaden håller jag på att säga, men den här hammaren blev inte tillräckligt stark när jag uppgraderade den, för jag behövde ha ytterligare ett bättre material än vad jag har, så att den blev inte så pestbugg. När man springer så här, då håller man koll. Just ja, jag ska ju, kan ju skaffa ett nytt husdjur också. Någon så här sköldpadda-ish. Det är bara mästerlabyrint där. Den struntar vi.
Vilken reaktionsförmåga, såg du det? Blick snabb. Nu är vi redo här, för nu är vi här uppe där jag dog. Där tog en powernap. Aj! Jag såg honom. Men... vi var ett lite dåligt läge där med att komma åt allting. Vi kör lite koraller då. Nähä, okej. Jag trodde jag redan hade såna. Någonstans. Puff, puff. Nu så, nu kör vi. Så, nu är läget under kontroll. Aj, vad är en till där uppe? Parasiter. Pet reached level 1. 8 men då. Level 8 skulle jag säga, inte level 1. Där uppe har vi sådär sköldpadda. Nu ska jag pet. Det är här vi ska ha sån här seashell skulle vi behöva ha. Nu vet inte om jag har hittat några den här vändan. Jag tror inte det. Jag vet inte hur de ser ut. Men någonstans ska det finnas the free seashells, om man säger så. Vi skulle ha 20 stycken eller något sånt. Det ser ut som jävla små loppar jag plockar upp. Plopp, plopp, plopp. Hä? Den här bubblan. Jag vet inte vad den bubblan gör. Har vi någonting att slänga på oss? Det har vi säkert. Fast jag skulle kanske ha gjort mig av med grejer också. När jag ändå var vid basen. För här har vi samma byxor igen som jag hade kunnat få plats med. Den där nyckeln vill jag ju ha. Valuable, valuable, valuable. Åh. Det är som det är just nu. Tja la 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 la. La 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 la. Jag får springa upp dit en gång till. Damage, nu säger rätt bra, men ja. Plopp. Plopp. Ja, denna gång, nu springer vi bara dit. Vi teleporterar oss hem. Ingen mer jävla tramsutforskare. Vi får springa, vi förlorar lite tid bara. Jävla skitkorv. Har ni det kallt där nere i Skåne? Marcus. Jag tänkte se Bjarkes officiella termometer kanske talar för hela Skåne som han la upp på Discord där.
Nej! Jag var för långsam i min reaktionsförmåga. Ska vi se här. Oj, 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 oj. Nu har vi helt fel setup här. Nu. Hund, gör någonting. Bra. Kan lite. Ta på dig. Nu ska vi se. Vad vill du ha då? Critical hit chance. Critical hit damage. Longer stun duration. Nej, vi kör crit damage. Och inte ta någonting som vi kan bli av med. Vad ska jag säga? Vart tog jag? Där uppe. Då har vi den. Min nemesis. Det är inte kallt i Malmö. 1,4. Okej, när jag gick ner så stod det 16 minus på termostaten. Aha, varför? Vad var det nu som vi inte får upp? 405 sådana... Okej, vi skapade ju en plats i alla fall för den. Nio frön och någonting. Vad är det jag lyckas plocka upp då? Bluebug. Kassera dig. Och är det där snäckskalen, by the way? Är det de vi ska ha? Nu såg jag ju snäckskalen. Tror jag. Vi kasserar lite kött här bara. Ja, det är de där snäckskalen. Seashells. Nu har vi hittat seashells här. Ja. Nu vet jag hur de ser ut. Nu vet jag vad jag ska leta efter. Jävla pricksäkert, jävla drägg. Nej, så kartmässigt så har vi gjort lite här. Vi ska tänkt att skulle utforska det där huset. Jag har rensat lite här om man säger så. Vi behöver nog ha en båt som Uminatu skrev om. Undrar om vi har den chatten igång. Det är ingen som skrivit där, så jag räknar med att den är igång. Hahaha. Som sagt, jag sa att jag skulle åka hem på en gång efter vi hade hämtat grejerna, men det är inte riktigt så jag jobbar i det här spelet och aldrig gjort. Typ alla tips jag får som jag inte lyssnar på, tack för dem. Nej! Aj! De respawnar ju så snabbt allihopa. Yes, där. Vad mycket kallare morse, okej. Okay. Det skulle ju typ bli nollgradigt här någonting imorgon. Så jag förväntar mig att temperaturerna ska vända lite här snart. Drar så mycket kilowatt, vet du. Elräkningen blir så dyr. Ska vi tömma allting här bara? Nu går vi igenom här. Systematiskt. Oj. Puff. Det är några tomma kvar ändå. Det känns bra ändå att veta att det finns någon lite glädje kvar i de där lådorna då. Nej, vi fick ju... Då kan vi se.
Om vi lokaliserar. Jag tömde ju här då. Jag sålde lite sån här som det står valuable på, vilket jag misstänker är bara sånt vi kan sälja för att få lite cash för att kunna uppgradera vapnet. Så jag har gjort lite plats i ett utrymme där. I det där utrymmet helt enkelt. Så. Vad har vi för valuables här? Jag hittar en crystal. Lite fjärilar. En tentakelvip har jag inte sett innan, så den sparar vi också. Just bara för att. Vi hade en större bomb. Varför gick inte du upp? Jag tyckte ju... Crabs, insekter. Här stänger vi upp kristalllampan. Så. Då har vi koll på läget nu då. Så hoppas jag att det är någonting bra i den här kistan då. Red bikini top. Vi har redan en jellyfish. Valuable. Ska vi ha... Vi skapar en till sån där va? Det var... Det är oktarin vi ska ha. Jag tog ju fel material. Helt knäpp. Håller du på... Nej. En sån nyckel ska vi ha. Där. Sexigt. En röd bikini topp. Och en handduk. Why not? Liksom. On the beach. A towel is about the most massively useful thing an underground miner can have. Okej. Blup. Ska vi se. Då ska vi kassera den. Kassera den. Vi kasserar handduken också. Vi har några byxor där ute. Vi har ju många sådana byxor. Bra. Puff. Fiber. Men... Där var den. Så. Den där valuable. Då kanske den ligger här då. Ja, bubbla, bubbla, bubbla. En bumb. Bumbala bumba. Så. Innan vi börjar här. Nu tar vi en vända och skörda lite. Och sånt där, plantera nytt. Don't forget to bring a towel. Precis. Lift en sky till galaxen. Det är the most important thing you can have. It's a towel. Jag kan fylla på vatten när vi ändå... Oj. Plums. Där hade vi den. Harvest a gold. Nu ska vi skörda allting. Vi ska mata djuren. Vi ska ha det bra där, tänker jag. Och sen ska vi... börja titta på vad vi behöver ha. Om betestation och allt sånt där. Nej, jag behöver inte trycka så långt. Bup.
A towel is a most versatile and useful thing in the galaxy. 42. Det är lite chockerande nästan att Illuminati inte här än och gnäller på över hur jag gör allting fel. Bara, du kommer dö, sa han på bossen. Och vad hände när jag kom dit första försöket? Jag klarade det nästan. Jag tror han var lite svettig, precis som Stupid var när jag spelade typ Elden Ring. Han bara, du kommer dö på bossen. Sen bara, shit, han klarade det typ. Åh, oh, kolla! Nu kommer han in. Speak of the devil. Du dog jag. Ja. Men det var ju nära att jag tog bossen. Det var ju nära. Det var ju jättenära. Vi bara fixar till lite så här, vi vet att vi har mat till djuren och grejer det här innan vi ska bygga på nästa grej. Det var ingen vatten där. Vi springer hit, det är typ tomt. A golden bomb pepper. Jag har så mycket odlingar så att det typ hinner växa klart innan jag planterat klart och vattnat allting liksom. De första jag håller på med. Så, då hade vi en kvar nere va? Du ser, det är nu typ växa upp. Det är så här frustrerande. Look daddy, I'm a farmer. Fick jag upp i huvudet här plötsligt. Jo. Kan du tänka på vad det kommer från en film? Den referensen har jag gjort tidigare tror jag. Där, verktygen ska vi dumpa här inne. Nu blir den här djur glada. Det hoppas jag. Satan i gatan vad jag hoppas att de blir glada. Jag märkte att mina maskar där uppe, eller mina larver, de käkar svampen också. Eller jag kunde lägga i svampen. Kan du se? Se? Ja, det är någon jävla, en liten sån där larv. Jag har faktiskt byggt en riktig vägg runt här. Har jag bommat där? Ja. Så du ser. Det är en riktig vägg runt hela här. Men då så kommer de här små larverna ut. Men de här stora jävlarna, de är kvar inne. Ja. Ska det bli mat? Jag samlar lite mat till mina larver bara. Freddy got fingered. Plus peng till Mark minusmannen. Plus peng till minusmannen.
Den har ett gäng sköna scener, den där filmen alltså. Freddy got fingered. Look daddy, I'm a farmer. Jävla scen. Shit. Det var ett tag sedan jag var här inne och tog hand om mina djur. Nej, jag har inte testat den ännu. Jag tänkte att jag skulle göra det, småspelade lite då. Jag tänkte att jag skulle göra det på stream då självklart och inte off cam. Sådär. Ja, jag kanske innan vi kommer hit så ska vi plocka lite mat med oss till alla djuren. Flytta på frön. Den hade vi mycket av. Den hade vi mycket av. Tror ni käkar där också. Där hette äta larverna. Så. Så ska vi ta lite larvföda. Här matföda. Hoppas du äter de här skalbaggarna och grejer. Krabborna behåller vi. Ja, de behåller vi. Så. Tjena Bjarke, plus minus noll mannen. Du, han ligger på plus nu. Spelar ingen roll vad han säger. Han gissade rätt på en film. Han såg inte jag gillar den fälla för minuspoängen där. Vänta, en, två. Tre. Ja, de är tre fortfarande. Jag var orolig över att de förökat sig. Jag vill inte ha fler såna här. Där. Det räcker ett tag eftersom de är så pass få. Här har vi maskar för en varierad kost. Tycker ni borde kunna äta larva meat? Jävla skit, ungar. Han ska albarga gillarna. Bra. Du tänkte så här, nej. Mind games. Just, jag skulle bygga ett ny koj åt dem där också, kommer jag på nu. Nu ska vi in och plocka upp all mjölk här. Det känns liksom som att jag har skaffat mer djur här än vad jag behöver ha av mjölk och sånt här och fiber och skit jag får. Och kollar vi. Ja, där finns det gott om mat. Här börjar det sina lite. Men 47 blommor har vi där. Släng in dem där. Jag såg att jag hade 841 där. Så det var jättebra. Ska jag ha dem mer för äta? Och få lite självlysande lampor. Då har vi med gott om mat.